Som sagt, Åsa heter jag. Koordinerar hälsoprogrammen inom Påpeds. Huvudsakligen lägger majoritetsmässigt utav min fritid på att koordinera just hälsoprogrammet mot hypertrofisk kardiomyopati. Med mig i det arbetet har jag också Ulrika Olsson som initierade, hjälpte till att initiera hälsoprogrammet en gång i början. Och sen har vi några specialister från SLU, Katja, Ingrid och Jens. Sofia berättade lite om kardiomyopati tidigare. Hypertrofisk kardiomyopati är den vanligaste dödsorsaken hos katt med hjärtproblem. Generellt sett karaktäriseras sjukdomen av en förtjockning av hjärtväggen i vänsterkammaren. Bilden här är ett människohjärta, men principen är densamma. Det är ett normalt hjärta som generellt sett oftast då förtjockar hjärtväggen, yttre hjärtvägg, vänsterkammare och mellanväggen, septum. Vilket leder på sikt då till försämrad hjärtfunktion hos katten. Och detta kan då på sikt leda till hjärtsvikt, förekomst eller uppkomst av blodproppar på grund av att det blir ett förändrat flöde i hjärtat. Och dessa proppar kan då släppa och vandra ut i kroppen, oftast karaktäriseras av att djuret kommer in och kanske förlamar i bakbenen för att då proppen satt sig längre bak i kroppen. Det händer också då att katten plötsligt dör. Djurägaren hittar katten till synes sovandes, men den har dött i sömnen. Det här är inte en medfödd sjukdom, utan den utvecklas över tid, vilket gör att den kan vara lite knepig att komma åt. Man misstänker däremot att den har en dominant arvgång. Så att om katten ärver anlaget för sjukdomen så ska den teoretiskt sett bli sjuk. Nu finns det någonting då som kallas för ofullständig penetrans eller inte helt genomslagskraft utav det här anlaget, vilket gör att sjukdomen kan verka hoppa över någon generation, en eller två. Sen verkar det som att det helt plötsligt ploppar upp igen på en avkom några generationer senare. Och det här försvårar självklart då avelsarbetet om man vill försöka avla bort det här inom en ras. Hälsoprogrammet som sagt var initierades av en grupp med konuppfödare och kattägare i Sverige 2004. För man hade sett att det fanns ett problem med den här sjukdomen på just den här rasen. Och det administrativa då handhölls av rasringen Maine Coon-katten. Men det här växte ganska snabbt, inte bara utanför rasen utan även utomlands. Det är inte bara svenska katter som ultraljudas idag. Vi har 148 listade specialister inom hälsoprogrammet idag. Det tillkommer hela tiden nya specialister. Senaste veckan har fått 5 ansökningar som utreds ifall de har den behörighet vi förväntar oss att de ska ha när de ingår i hälsoprogrammet. Vi har inte längre bara Maine Cooner som vi har registrerat resultat ifrån, utan vi har resultat ifrån 55 olika kattraser registrerade i databasen. Det är ganska stort. Det är idag världens största screeningprogram mot HCM. Som sagt var, den administrativa biten sköts ideellt av kattintresserade uppfödare. Från början var det väl tämligen mest mycket Maine Coon uppfödare som låg bakom, hjälpte till med den administrativa. Men idag är det spritt mer eller mindre på ganska många olika raser. Vi har sedan hälsoprogrammet initierades ökat ganska kraftigt med hur många resultat vi registrerar per år. Kanske man kan ana att vi börjar plana ut, jag vet inte. Men vi snittar någonstans mellan 4-5 000 registrerade resultat per år. Vi hade igår 3 750 registrerade resultat från 2015 och då inte året slutade. Sen har vi en fördelning av de olika kattraserna. Maine Coon utgör fortfarande en ganska stor
kaka, kakbit av den stora kakan. En fjärdedel ungefär utav de resultat vi har registrerade är på Maine Coon-katter. Sen är det ett brittisk korthår och även vissa långhårsvarianter och norskis som utgör de största grupperna. Och vi har nu då påbörjat en sammanställning av alla dessa uppgifter som vi har registrerat under årens lopp. Framförallt lägger vi in allt som veterinären skriver ner på HCM-blanketten. Det är mätvärden, det är subjektiva bedömningen och som sagt uppgifter om vilka ras och om det är hon och hane, divgivande, vilket de oftast inte ska vara. Eller dräktiga, vilket de heller oftast inte helst ska vara vid undersökning. Men det som vi har börjat få fram då, nu när vi börjat skrapa lite bland det vi har, så har vi gjort en sammanställning. Utdraget från databasen då innehöll 19 866 katter. Det här var i slutet av 2014 som vi drog ut det här. Och vi har betydligt många fler katter i databasen idag. Så att det ökar hela tiden med nya uppgifter. Sammanställningen från de här katterna visade att majoriteten av dem har en normal bedömning på hjärt. Statusen när de ultraljudas, 93%. 3,4% utav det som vi hade registrerat i den här datan som vi hämtade ut var HCM-klassade. Jag har ingen specificering här ifall det är mild, mer måttlig eller grav HCM i detta fallet, utan bara satt en HCM-stap på dem. Vi hade 2,6% katter som klassades som gränsfall. Gränsfall behöver inte betyda att katten utvecklar HCM. Det är bara en indikering på att vid ultraljudstillfället kan inte specialisten säga att katten är normal. För att kunna se utvecklingen om detta leder vidare till en HCM-diagnos eller inte, så måste man fortsätta följa upp katten. 8 katter hade fått diagnosen RCM noterad i databasen. Men då ska jag säga också att vi har ett antal RCM-katter som ligger i gruppen annan hjärtsjukdom, för att vi har inte haft möjligheten att registrera just RCM som diagnos sedan början av hälsoprogrammet, utan det infördes några år senare. Det vi kunde se utifrån bara titta på just ultraljudsmåtten, då vi inte tittar på den subjektiva bedömningen med papillarmuskelförändringar och sådana saker, utan bara att rent titta på de här mätvärdena som ni brukar se i den vänstra kolumnen på HCM-blanketten. Och det vi kunde se därifrån var att just kroppsvikten har en stor effekt på ultraljudsmåtten på katten. Guidelinesen eller cut-off-nivåerna som specialisten arbetar efter idag inom påpeds är att en normal stor katt på 5-6 kilo inte ska ha ett mått på vänster yttre kammarvägg och mellanväggen, septum, som är över 5 mm. Sammanställningen som visas här, då har vi septumväggen, mellanväggen är översta diagrammet, och vi har vänsterkammarvägg på nedre. De svarta prickarna är de normalklassade katterna, och de HCM-klassade katterna är de grå scatter som ni ser här. Och det vi har kunnat se utifrån det här är att just kroppsvikten har en effekt på ultraljudsmåtten, så är katten större så får man ta lite hänsyn till det. Så att är det en stor katt så kan den ha marginellt lite över 5 mm. Men har den under, är den 5 normalt stor, så ska den inte ligga över. Men där har ju tydligen varierat sig. Man ändrar mått. Ja, det har du. Nej, det är olika. Det varierar över världen. Och det är därför denna studien är viktig. För att nå ut och visa. Det är ingen studie som har kunnat visa på så här stor databas. Alltså så mycket data. Ja, huvudsakligen inom Europa så har vi mer eller mindre samma värde. Flyttar du lite till USA kan du då dra det kanske iväg lite åt ett annat håll.
Men de flesta inom Europa. Japp, det står. Men däremot får jag erkänna också att hemsidan är lite rörig. Den är inte lätt att hitta alla gånger, men det står på hemsidan. Det finns specificerat på hemsidan och där, förhoppningsvis så ska det här komma ut i en vetenskapligt granskad publikation också för att just påvisa vad vi har kunnat se från den här datan som vi har. Och det är just det att utifrån den här datan som vi har sammanställt här så har vi nu då fått nya eller förtydligade referensvärden på just vad måtten på ett katthjärta ska vara. Just eftersom det förekommer lite olika. Jo, men det är det vi gör. Ja, det är det vi gör. Det är det kravet vi ställer på de som listar sig. Ja, du får säga en sak. De måste godkänna vissa guidelines som de ska följa för att vara med i hälsoprogrammet. Dels så ska de ha en bakgrund som vi förväntar oss att de ska kunna hitta de små förändringar som vi vill hitta. Och de ska jobba efter samma riktlinjer. Så att en undersökning hos en veterinär i Tyskland utav våra listade specialister ska inte skilja sig från en bedömning om du gör den samma dag. Det händer ju grejer över tid. Men den ska inte skilja sig från någon utav våra specialister i Sverige. Mm. Så länge de är listade inom Påpens hälsoprogram så kan du lita på det. De jobbar efter samma kriterier. Och är det någonting som avviker i någon utav formulären som vi får in så hamnar det i en kö där vi dubbelkollar sådana saker. Och verifierar med specialisten om det har varit på det här fallet eller ifall det är någonting annat om vi kommenterar det fallet. Det är det som är meningen med hälsoprogrammet. Nej, men alla ska jobba efter samma premisser. Ser vi att det inte liksom riktigt sköts så påtalar vi och tar upp det här till diskussion för att reda ut varför. Så är inte fallet. Så att vi har som sagt precis börjat skrapa på ytan med all data vi har. Vi har ju gigantisk mängd med data vid det här laget. Så att även om det kanske till synes verkar som vi inte har så mycket idag så kommer vi få ut mer i framtiden förhoppningsvis. För tanken är att vi ska gå vidare med att även titta på hur HCM-fördelningen ser ut inom de olika raserna, för det skiljer mellan raserna. Vissa raser ser vi redan idag har mer frekvens av HCM än andra raser. Och vi vill också gå vidare och se hur, vad kan vi lära oss av att titta på, vad händer över tiden på dessa katter som utvecklar HCM? Hur ser det ut från första screeningen vid ett års ålder, 2, 3, 5 och i vissa fall då även katterna testade 8 års ålder. Vad kan vi lära oss av det? Finns det några rasspecifika grejer att hämta ifall det är något speciellt för HCM inom respektive ras? Så det är vad som ligger på listan i framtiden.